Då på hösten framåt vintern, det är inte alltid formen sitter där. Nej, vissa kan ha blivit lite slitna och vissa kan ha utvecklats mer än de andra också. Så att hästar som de inte har haft någon chans mot. Men det kan mötas verkligen. Precis, de möts där. Vissa tappar formen och vissa blir bara bättre. Erik Adelsson, invändigt i en grön dress, kör i stallseger Huvas färger. Och så galopperar hon med ett Virunga. Galoppen i Virunga precis där, hon skulle accelerera galoppinnan också för nummer 9, Chic Fix It. Det gjorde inte nummer 1 Virunga heller som galopperar. Och på ledningen nummer 4, Sun Vaptagoy, som tar hand om täten. Utifrån laddar nummer 6, Digital Promise, med kvar i det tredje. Björn Goh, med betrodde nummer 10, Romance Anouk, trea i andra spår. Medan 4, Sun Vaptagoy har täten. 8, Digital Frucola, etta i andra spår, kvar i tredje alltså. Nummer 6, Digital Promise. Och där bakom, lägger ner alltså nummer 10, Romance Anouk. Ja, väldigt nöjd. Nu blir det ju fjärde par utvändigt när nummer 6, Digital Promise, kommer fram. Men ändå från ett spår 10 bakom bilen så måste Björn Goh vara väldigt nöjd med inledningen. Sun Vaptagoy numera i Malin Karlssons amatörregi, når 500 meters placering på 14.09. Den hästen var väldigt bra senast, Jennifer, när den vann nummer 4, Sun Vaptagoy, och men i enklare konkurrens. Ja, men det är en fin häst, och nu när Virunga galopperar bort sig så kom hon ju behändigt till ledningen, och Roman som åker har inte gjort något, ja, han har ju inte gett in i matchen än, så att... Björn Goh snart. Ja, snart så måste han nog det. Ja, han gör det nu, ja. För Oskar Andersson får bestämma precis som han vill. Här kommer 10 Romance Amok fram via tredje spår för Björn Goh i lite sluggerstil. Så som hon rör sig, Romance Amok. Oskar Andersson har upptäckt det också bakom sin nummer 4, Sun Vaptagoy, som varvar på 15.3. Varvet återstår, då har vi de här två längst fram. 4 Sun Vaptagoy och nummer 10 Romance Amok. Kollar vi längre ner i fältet så sitter vi också nummer 8, Digital Frucola, tredje ytter, fjärde ytter för nummer 2, Tahiti Journey. Där bakom lilla BDG 5, Sheila Ladej, som är näst sist just nu. Men jag undrar, jag och Jennifer, om vi inte ska koncentrera oss på de två där framme. Nummer 4, Sun Vaptagoy, nummer 10, Romance Amok händast. Ja, men precis som du sa, nummer 10, Romance Amok, jag har ju lite slugg i stil. Men det är ju bra på att hålla farten och har kommit fram behändigt ändå utvändigt ledaren. Och sen ser ledaren vad fin hon ser ut. Gör det, 4, Sun Vaptagoy, som har 600 meter kvar, med 10, Romance Amok. Ger henne en match nu, bakom de här två, nummer 3, Bristol CC, som är ute som två i andra spår, fram invändigt nummer 11, Matti. Det är två superskrällar som är 3 och 4 just nu. Lägger ner också nummer 2, Tahiti Journey, men kolla på Oskar J. Anderssons kroppsplock bakom nummer 4, Sun Vaptagoy. Ja, han ser ju nu att det känns som att han har slagit Roman som upp, och nu är det bara ryggledarna han håller lite koll på, och det har han full koll på också. Där nummer 11, Matti, ser ut att ha krafter kvar, väldigt många, mycket krafter dessutom. Där framme så har vi 4, Sun Vaptagoy, 11, Matti, följer det bakom som 2, får nu fritt hand, och Oskar J. Andersson rycker undan. Kan 11, Matti utmana, 4, Sun Vaptagoy. Elva Matti kommer upp på utsidan med det 4 Sun Vaptagoy. Elva Matti, 4 Sun Vaptagoy, som vinner för Oskar J. Andersson. Och vilket skick de har satt henne i. Malin Karlsson, 4 Sun Vaptagoy. Mycket fin prestation alltså, det var det. Och Matti, måste säga att Daniel Weijers tjänar en chans att invända det där. Nu räcker det inte hela vägen, men det finner andra plats i alla fall. Och nummer 3, Elin som 3 mål 12 på MMO Motion, spurtade mycket bra. Malin Karlsson, amatör på Axevalla, är det som numera managerar den här hästen, tidigare Sten och Jansson, men han valde att sälja många av sina hästar när han skulle genomgå en större operation. Och man kan väl säga att